Hejsan! Det är fredag och det är dags för veckobrevet igen. Och nu börjar det bli riktigt kallt. Inte så kallt som det finns på många andra ställen. Jag vet att närmare norska gränsen norrut så finns det vissa ställen som det är neråt minus 32 grader. Så att det kan verkligen bli kallt. Nu tror jag att vi ligger här i Stockholm ungefär på minus 8. Ungefär. Men det är skönt ute ändå. Det är väldigt fräscht, kan man väl säga. Ja, hur som helst. Ni håller ju på med era HTML-produktioner. Och vi är inne i den här sista fasen av HTML-produktion, del 3. Och jag ber så himla mycket om ursäkt att jag gav er uppgiften lite för sent. Inte för sent. Jag la upp den några dagar efter jag skulle ha lagt upp den. Jag skulle ha lagt upp den på måndag, ni fick den på onsdag. Så på grund av det så tänker jag också se till att deadline kommer också skjutas 2 dagar. Så att ni kommer få den. Deadline kommer skjutas på onsdag istället. Den vecka 7 blir det. Precis. Så blir det, va? Just det. Ja, just det. Det ska vara klart vecka 7, men det kommer väl bli klart på onsdag istället. Och sen, efter det så kommer ni få arbete med någonting helt annat. Eller, det är inte så mycket helt annat. Ni ska inte koda, utan ni ska bara tänka på designen. Och vi ska titta på ett program som heter XD. Och i det programmet så kan man göra en design och testa hur den fungerar och hur den ser ut på mobilen. Så att du, eller på dator. Hur din produktion kommer se ut på en mobil och hur den kommer se ut på en dator. Och det är bara utseende, så att du lägger in text, du lägger in bilder och förbereder för att koda en sida till exempel. Så vi ska titta på lite olika verktyg för det och så ska vi titta på sånt som kan vara bra att tänka på när det gäller design. Och det kommer vi hålla på med en stund. Jag tänkte att vi ska titta på i Photoshop också. Så vi kan både titta i XD men också i Photoshop hur man kan arbeta med de olika programmen för att lägga upp en layout och hur man ska tänka. Efter det, vecka 9, så kommer ju sportlovet. Och efter sportlovet så kommer jag fortsätta med den här layouten och sen så kommer vi att börja med WordPress efter det. Och då kommer du få ett eget konto till WordPress. Och det här kontot är ett sånt konto som du gör. Det är en betalvariant av WordPress. Du kan ju fixa ett gratis konto. Men du har inte tillgång till alla egenskaper och alla funktioner som finns i WordPress genom den gratisversionen. Utan den här betalversionen, där kommer du kunna få tillgång till att kunna testa och se hur du kan arbeta med alla möjliga typer av verktyg. Så det kommer vi hålla på med och börja med vecka 11. Och då får du ett konto där som du kommer få ha till höstterminen. Jag brukar stänga av dem runt höstterminen så att du har från nu till höst helt enkelt att jobba med det. Det är ju bra, va? Sen har jag en sista sak att säga innan jag säger hej. Och det är att jag har gått in i närvaron och fixat lite. Så att om du ser att din procent har sjunkit, bli inte orolig, det är bara att jag har lagt till lite saker som inte fanns med i produktionen, av alla produktioner. Så jag la till det så att det procent kan ha sjunkit lite grann, men i slutändan så kommer det ju se bra ut i alla fall. Och sen är det också så att jag har inte fyllt i alla de här momenten som har kommit med i och med jag har på med InDesign. Och det ska jag fixa till nästa vecka så du kommer få tillgång till att se att det kommer öka lite grann när du har lagt till dina projekt och lagt upp dina produktioner på klassrummen. Så det kommer jag fixat nästa vecka. Och
Det var det. Och nu ringer klockorna här. Och jag är på Söder och det är väldigt vackert väder. Väldigt fint. Nu hoppas jag att du får en trevlig helg och så ses vi nästa vecka. Och skulle det vara någonting du undrar så hör av dig på mail, sms eller som en kommentar i klassrummet så ska jag svara så fort jag bara kan. Ha det så bra. Hej så länge.